Så gudfadern vill ta dina barn ifrån dig? Han erbjöd Samuel att han skulle flytta hem till dem ett tag. Okej, att min familj är jobbig, men det här tar ju ändå priset. Ja, sådana som vi finns inte i hans värld. Han är för gammal. Det har väl ingenting med åldern att göra? Hur som helst, Samuel tyckte att förslaget var idiotiskt, så han tänker inte flytta. Så han har ändrat inställning? Det verkar inte som han tycker att han har något emot det i alla fall. Men är du inte glad? Jag vill ju att mina barn ska kunna träffa dig utan att det ska kännas konstigt. Jag vet. Vi käkar middag ihop. Jag behöver inte vara något speciellt, men så att de får se oss tillsammans. Ja, visst. Ja, men då fixar jag ordning någonting enkelt. Hinner du till 7? Ikväll? Ja. Ja, visst. Okej, vi provar. Mm. Oroa dig inte. Hej. Hej. Var är mamma? Jack är lite försenad. Vill du äta min mat då? Vad har ni skärmen? Där. Tack. Vad gör du egentligen? Jag lagar mat. Ja, Jack och jag tänkte att det var lite kul att lära känna varandra. Gillar du fisksoppa? Sådär. Jag är så glad över att du är så schysst. Jag menar, det är inte alla som har så lätt att acceptera det här. Men jag tror att jag har accepterat det här för? Du är kvar. Ja, vad tycker ni? Ska vi vänta på Ulrika? Det är nog ingen idé. Nej. Vi får väl göra om det när hon kan komma. Mm. En till. Okej. Så. Oops. Vilken god soppa. Eller hur, Samuel? Hur blir det med Åre? Jag slutar plugget till 19. Vi kanske kan fira nyår i stugan. Har ni stuga? Ja. Vad mysigt. Mm, du och jag, Ullis. Men jag måste ha en ny snowboard innan. Då får du väl skriva upp det på önskelistan. Har du åkt snowboard någon gång, Pamela? Nej, jag åker inte skidor. Det är inga skidor. Han är bara lite nervös, tror jag. Nervös? Bortskämd skulle jag vilja säga. Så farligt är det väl ändå inte? Dina barn får ju allt de pekar på. Tycker jag du är orättvis. Vad blir det för efterrätt? Jag är ledsen. Jag trodde inte att du brydde dig om helger och traditioner. Men nyårsafton, det vill man ju fira. Med sin käresta, ja jag vet. Men jag är ju mamma också. Jag märker det. Varför låter du så sarkastisk? Jag fattar inte. Det här kommer ju aldrig gå. Jag hade för stora förhoppningar bara. Det här är ju inte lätt för dem heller. Det låter som ett problem. Jag vet inte vad ditt problem. Hallå! Är det någon hemma? Samuel, va? Grabben, pojken min. Hej! Tjena! Hoppsan.
Jag är lite berörd. Men vad vill du? Hej! Jag vill bara träffa min underbara, härliga familj. Men det fattar du väl att du inte kan bara dyka upp så här? Jo, men Jackie, jag har kommit hit för att be om förlåtelse. Det är aldrig för sent att be om förlåtelse. Jag älskar dig, Jackie. Vad fan gör du här? Jag tror det. Det här är min familj. Men räcker inte nu? Snälla Claes, ge mig den här flaskan. Mm. Det är min fru. Jag älskar henne. Du vet vad det är. För att jag rådnar här egentligen. Det är ju mitt hus. Försök att kasta ut mig. Gärna det. Men Claes, hon är ju bara här och äter middag. Inget annat. Vadå inget annat? Gör det inte värre än vad det är nu. Vadå, kör ut honom? Tycker du inte att han har haft det tillräckligt jobbigt? Claes? Claes! Är det dags att väcka honom nu? Låt honom sova. Du tycker synd om honom. Det är väl inte så svårt att förstå. Jag har levt ett helt liv ihop. Det är ont, Bemla. Han är en vuxen människa. Du kan inte hjälpa honom mer. Jag vet det. Jag kommer alltid att bry mig väldigt mycket om honom. Bra. När kommer jag in? Först barnen. Sen exet. Och sen din farsa dessutom. Sen långt ner på listan som någon reserv. Intressant. Det betyder väldigt mycket för mig. Jag har fått bråttom. Vet. Håll om mig.